fråga. All right, let's go. 20-talets första Pandora. Jane, leker du med Davids känslor? Nej, det gör jag inte. Vi har inte pratat så mycket känslor, alltså kärleksmässigt så. Det är mer vänskap mellan mig och David. Finns det några känslor där? Ja, lite kanske. Jag tror att om David hade haft känslor efter 6 dagar så hade han nog sagt det också. Vad sa du? Inte säkert att alla säger sina känslor heller. Men vad är det för känslor? Kan du utveckla? Alltså jag tänder ju på honom. Alltså, han är attraktiv och ja, det, alltså, nej, men leker med känslor gör jag ju inte. Det, skulle jag alltså börja få kärlekskänslor för honom så hade jag hade ju sagt det till honom i så fall. Men det är inte där än. Sån sexuell attraktion men liksom inga romans? Ja. Vänskapligt, fast, vad heter det? Friends with benefits. Har det varit benefits så länge? Halv. Alltså? Ja. Utveckla. Det är inte bara in och ut, men lite tafs, kanske. Okej. Okay. Det brukar vara det där momentet. Lite mys liksom? Ja, lite mys. Okej. Okay. Definiera mys. Men det här var inte frågan. 8 följdfrågor. 8 frågor. Myspis, men inte in och ut. Okej. Okej. Josh? Ja? Vem hade du ställt dig bakom om du fått välja? Alltså, jag trivs med min nuvarande partner Lisa då, alltså. Så att sen så alltså att jag fick liksom lägga Marcus på solo, ja, vad fan. Man får ju, jag tänker på mig framförallt också, det är jag som är nöjast här. Så att, nej, jag hade ju ställt mig bakom Lisa, alltså, i nuläget i alla fall, så som det ser ut nu. Så imorgon så står du vill liksom fortsätta stå ja, med Lisa? Ja, jag trivs jättebra med Lisa, alltså, faktiskt. Vad tycker du om det, Lisa? Jo, men alltså, det är klart att det är tråkigt att förlora Marcus, men jag tror att vi kan vara starka tillsammans också. Så absolut. Det kan vara nice. Josh, ja, skulle du säga att Lisa är den som du litar mest på av alla tjejer? ja, alltså jag skulle kunna lägga henne på delad första plats med Victoria kanske skulle jag kunna säga. Okay. Som jag har klickat bra med. Mm. Jag klickar bra med alla, va? Men det är de, dina main girls. Precis, jag mina, ja, kan vi säga. Vi säger så. Men jag får bara fråga, hur känns det att du har kommit så nära Marcus? Hur känns det eftersom att du är immun nu? Så hur känns det att du ställer dig bakom Marcus partner? Ja, alltså Marcus? Som sagt, det är så faktiskt att ja, det är Marcus partner. Men jag måste ju stanna kvar här. Alltså jag vill också komma långt i detta spelet. Lika mycket som alla andra här. Så att jag känner bara att good luck, man kan vara en. Han ska vara kvar. Ja. Känns ju så där. Ja, men börjar stelt va. Vi ses en annan gång. Har du good luck, Mackan. Yes. Lisa. Yes. Varför är du extra flörtig mot Joshua när han kom in? Var det taktiskt? Alltså nej, verkligen inte. Jag skulle säga att jag var oflörtig med dig. Eftersom att jag vill ju behålla min partner. Så det var ju inte direkt så att jag sökte en immunitet liksom. Som sagt, jag ville ju stå med Marcus. Så det var inte meningen att jag liksom så heller skulle få den immuniteten. Men det känns bra att stå med dig faktiskt. Om jag ska göra det. Good. Får man ställa följdfrågor igen? Yeah. Men så ditt såhär, intention var att gå in och inte vara liksom, försöka att inte alltså, vara jag så skärmen, är mig själv. Alltså jag kommer inte sitta och bara vara värsta bitchen liksom sådär. Mm. Så det är klart att jag är mig själv. Sen om jag har hört att jag är ganska flörtig som person men jag försökte att verkligen inte vara det. Bara vara glad och liksom klicka med han så han kanske kan liksom vara med alla i gruppen.
Det var inte alls taktiskt för 5 öre. Nej, då hade jag nog gjort annat. Jo, stämmer det att hon inte var flörtig? Alltså, det uppfattas olika. Alltså, jag ber om ursäkt där liksom, men sen så var det kanske jag som var nervös och sånt. Och, men ja, jag tyckte faktiskt att det klickade bra och hon gav mig en och annan komplimang. Men det är väl vad man gör på en dejt. Vad sa du? Nej, alltså rent spontant, jag litar inte på det du sa innan då. Vadå? Det visade sig, alltså man förstår ju att du var flörtig. Han fick ändå dejta 3 nice tjejer. Och han sa ju att du gjorde bästa intrycket. Och du sa till mig... Det är klart att jag gör bästa intrycket. Ja, men du sa ju till mig innan att jag inte behöver oroa mig. Nej, vad sa du? Men, vad gör jag? Nej, men du sa ju till mig innan, du behöver inte oroa dig. Jag kommer se till att han inte väljer mig och vad händer? Ja, men alltså, jag kan ju inte rå för att jag är en trevlig människa. Fast du sa ju till mig att du inte skulle vara flörtig. Men vadå, ska jag vara bitchig mot honom? Så man sitter där tyst så här? Nej, men du förstår inte vad jag menar. Du förstår inte. Säga så här att du vill stå med... Alltså, du stod ju med Marcus. Ja. Försökte du på något sätt liksom visa att jag vill ha med min, alltså jag vill ha min partner? Ja, jag sa till han att jag och Marcus står vi väldigt bra. Jag sa att jag och att Tobbe och Victoria kör och det är så det ska vara. Sen har jag faktiskt inte alls flörtat med dig på det sättet. Det är klart att man kan ge romantiken en komplimang att han har fint leende liksom. Det var det jag sa. Ja, men alltså, det tar jag som en komplimang. Alltså, ja, alltså flörta har jag väl inte gjort. Nej. Alltså flörta får du göra, men rent spontant. Jag har inte flörtat. Nej, men får jag prata till punkt? Rent spontant känner jag så här, om man säger till sin partner och står trygg med sin partner, säger man så här innan. Jag kommer se till att jag inte blir vald. Då kan man vara trevlig, men man kan fortfarande säga så här, jag vill verkligen inte bli vald. Kolla om någon av de andra tjejerna kan tänka sig. Om man säger det, i mitt tycke så tror jag inte man blir vald i den situationen. Okej, så du tycker att jag inte skulle ge han den komplimangen? Det var ju inte det jag nämnde nu. Det var inte det det handlade om. Det var inte alls det jag sa. Okej, men jag fattar inte vad du menar. Nej. Jag går vidare då. Vi kan gå vidare. Jane, är du sugen på Marcus? Alltså jag är väl lite sugen på alla. Eller alltså så här. Men på Marcus liksom? Ja, lite gör jag. Hur känns det då, David? Jo men alltså vad fan. Vi har ju pratat om att vi liksom får, alltså vi är ju inte som... Alltså man får göra vad man vill där inne. Ja, liksom. Exakt. Sharing is caring. Ja, exakt. Liksom, om han håller på med någon annan så är det lugnt. Håller jag på med någon annan så är det lugnt. Mm. Jag kommer fortfarande lita. Alltså, vi kommer fortfarande lita på varandra ändå. Starkt. Du menar liksom så länge ni vet vart ni har varandra. Ja, exakt. Ja. Så länge han kommer och lägger sig bredvid dig eller det vice versa så är det lugnt. Liksom. Mm. Ja, okej. 100%. Så ska det vara. Så ni litar på varandra 100% liksom. Vad ska det betyda om du förlorar David då? Vad sa du? Vad skulle det betyda om du förlorade David? Alltså i framtiden alltså. På, om man fick åka ut så att säga. Om man skulle åka ut? Ja, vad skulle det betyda för dig? Jag hade ju, ja, det är ju tråkigt om man skulle få åka ut. Bara? Vadå bara? Nej, nej, alltså jag fattar inte. Nej, hade du blivit ledsen? Ja, precis. Ja, det, ja, jag hade blivit ledsen om man åkte ut. Ja. Det är ju för fan min partner liksom. Okej. Okay. Så. Toby? Yes. Har du känslor för Victoria? Jag tycker om Victoria som fan, så att ja, det finns väl lite... Kanske finns någonting där. Men jag har väldigt svårt att få känslor, så att allting tar sin tid. Och det är fortfarande Paradise Hotel, så att man låser sig väl inte liksom, i handbojor. Nej. Man måste fortfarande kunna ha kul och så, så att det är det viktigaste. Hur känner du då, Victoria? Är det ömsesidigt? Ja, men jag känner samma. Så är det. Och vi är här inne. Alla har kul, alla får göra vad fan de vill. Mm. Alltså, men lite så som typ jag och David tänker. Ja men precis, liksom. Och jag vet vart jag har Toby och alltså, vi tycker som fan. Och... Skulle du bli ledsen om man höll på med någon annan? Alltså, så här, inte på sådana flaskan, men alltså... Alltså vad menar du? Alltså att inte bara att hålla på med någon annan på sådana flaskan, men alltså, så här, att han går iväg och håller på med någon. Ja, det skulle jag reagera på. Ja. Skulle det påverka ditt, alltså din trygghet till honom då? Alltså, ja. Skulle du då söka efter en annan partner menar du? Men alltså visar han att han inte... Nej men det är såklart man blir osäker om. Jag ser han går runt med en annan tjej och håller på med henne hur mycket som helst. Ja. Då är det såklart jag tvekar då. Men samtidigt så säger du att det är okej för honom att gå och vara med. Men jag tänker mest på typ när det leker så... Alltså, aha, okej. Okay. Ja. Då förstår jag. Alltså... Jag vet inte riktigt. Men fan, då gjorde jag en miss när jag hungrade. Fan, sorry brorsan. Nej, men alltså... Jag är cool lugn, så det är affär vad han vill.
faktiskt egentligen jag. Jag orkar inte. Men bara leka liksom, inte utan. Bara exakt, bara leka, bara snälla passa. Nej. Åh, nej, jag vet inte. Jag har faktiskt inget bra svar på. Så det är lite känslor inblandat. Ja, men det skulle jag nog säga. Ja, du sitter ju så här, sjuka sen. Det är kul när det går bra för andra. Ja. Ska jag? Ja, det är ju klara. Shoot. Joshua, känner du att Jane känner du och Jane varandra sen innan? Nej. Jag kan lova att jag inte känner Jane sen innan. Återigen. Så att och om vi hade känt varandra så alltså. Ja, alltså hade vi känt varandra det. Så alltså det jag har ingenting att vinna på att ljuga om att vi känner varandra. Så att nej, jag känner inte Jane. Bara för att ni båda från Skåne, eller? Vad sa du? Ja, men precis. Alltså, det finns fler människor än oss från Skåne. Det är olika städer. Men får jag bara liksom, för att det är du... Jag har du... inte ställt den frågan. Nej, det var inte det jag tänkte säga. Du hade sagt till David och Lelle att jag och Josh kände varandra. Nej, jag sa till David... Ja, vänta, när då? När vi låg i poolen. Ja, för jag fick höra det från någon annan. Vem? Jag fick höra det när vi var i poolunchen från Tobbe och då hade Mattias hört det från Nicole, vad jag vet. Ja, och det är ju att vi trodde att det var en annan kille, men det har vi förklarat för alla att det var inte fallet. Så att men mycket pratas ju här. Så ja, det är ju lösen. Ja, men då har det blivit en missförstånd, men du hade ju kunnat fråga mig i så fall. Liksom. Ja, men det hade jag kunnat göra. Att du inte säger till David att, liksom, att jag och han känner varandra. Ja, alltså, jag trodde att ni känner varandra. Ja, men ja. Yes, nästa. Victor, vem har du klickat sämst med av killarna? Oj. Alltså jag känner inte att jag har klickat sämst med någon av killarna. Jag tycker vi är en härlig grupp och nej, jag känner att vi har klickat alla lika bra. Om du måste välja någon. Vad minns gemensamt med eller något sånt? Alltså om jag ska välja någon än så länge. Då är det Josh. Inget illa menat. Alltså nej, inte så. Jag är nyast. Det jag menar, du är nyast här och jag har känt dem här längre. Yes. Men sen så har vi klickat väldigt bra också. Ja, jag har små snack och sånt. Absolut. Ja, men precis. Alltså, så att bara för den anledningen. Liksom. Det är god sällskap fram till alltså, att gå ner med till Bangalows. Liksom. Ja, det är samma. Du, jag och 1000 lampor. Ja, precis. Och 1000 insekter. Lisa. Yes. Vem av killarna vill du spela med egentligen? Just nu så är det faktiskt Joshua. Ja, jag heter Oskar. Yes, Joshua. Varför det? För att jag vill inte hålla på och switcha partner och så just nu. Jag fråga då, så du skiftar efter en dag liksom när vi stod stadigt ihop? Nej, alltså jag, som sagt, alltså... Ganska nytt också. Alltså, ja, alltså, ju tidigare hon switchar ju bättre. Ja, jag förstår med att hon vill bygga tillit med dig, men fan, I'm smoked. Just nu, jag fattar, men just nu är det... Ja. Ja. Jag köper det. Men, Spännande. Får du några skuldkänslor när du kommer till Marcus där? Det känns ju ändå så som att... Alltså jag och Marcus är jättenära. Ja. Han vet vart han har mig. Han vet vart han har mig sådär. Men jag vill inte spela med honom överhuvudtaget. Men Marcus kan ju lita på mig oavsett om jag sa. Jag litar på Marcus. Men jag vill just nu spela med Joshua. Just nu? Ja, just nu. Men kan Joshua lita på dig? Ja, det kan han. Är Marcus din reserv då? Alltså vadå reserv? Han är inte min reserv, men alltså... Andrahandsval. Alltså ni måste säga så här, om man ska ställa sig bakom mig, vem jag skulle valt. Ja. Just nu är det faktiskt Marcus, men jag fattar inte vad ni frågade. Du måste säga så här, du säger att den du vill spela med, om båda skulle ställa sig bakom dig, så skulle du valt Marcus. Men du måste ställa konkret fråga om båda skulle ställa sig bakom dig. Kan du sluta skratta om han hade sett bakom mig, vilka skulle ni valt? Så kan ni ställa, jag fattar inte frågan. Men första frågan var det, vem vill du spela med egentligen? Då sa du Joshua. För att han är min partner just nu. Okej, men så frågar vi så här. Låt oss säga att
De två ställer sig bakom dig. Vem skulle du vilja ha då? Det var då inte frågan. Jo, vi frågade det. Jo. Vem väljer du då? Vi frågade det. Det är samma fråga. Hur får det här det att känna då, Marcus? Tack. Eller Marcus. Vad sa du? Hur får det att känna? Ja. Det känns som det är lite varannat namn, varannat fråga. Ja. Jag känner mig inte alls säker faktiskt. Mm. Så jag det förstår jag. Slår en tärning i huvudet. Vilket så det är... Ja, Bambi på hal is. Jag är inte bra på att åka skridskor rätt emot. Alice, vem är snyggast av killarna? Ja. Vem är snyggast av killarna? Viktor, helt klart. Ingen tvekan. Rakt på saken. Ja, ingen tveksam då? Ingen tveksam, absolut inte. Är det på grund av att jag är exotisk? Absolut. Du vet vad det är kodord för, va? Nej, men det är alltid sagt. Alltid. Alltså sen jag kom in så jag tyckte också. Ja, hon har tjatat om typ jag mörka drar. Ja, men jag har skit med dig. Du sa att han var snygg första dagen, men var det inte det som sa det? Var inte det som sa att han var snygg första dagen du kom in ja, också? Ja, men det är jag alltid kan jag säga, jag och Alice hade en diskussion på badrummet om vem som skulle paxa Marcus. Jag sa såhär, jag ska, eller är det Viktor? Oj, oj, oj! Marcus, men jag tror att vi ska ställa dig i alla fall. Du kör också varandra. Men för Alice vann den kampen, så det är ja, fan. Men fan, de killar, vi måste fråga tjejerna så här varje tionde minut. Så det kan skifta så här. Det är oss själva, så det är. Marcus, om Jane och Lisa stått bakom dig i en parceremoni, vem hade du valt? Jag vill ju spela med Lisa. Men det är klart att man blir lite halvt osäker. Men... Halvt? Ja, det var alla att underdriva. Men jag har inte snackat någonting om spel med Jane överhuvudtaget, så självklart skulle jag inte kunna välja Jane. Så alltså, mina kort ligger hos Lisa liksom. Det lät som Broads. Ja. Får se vilken dag hon har. Joshua, vem av killarna har du klickat minst med? Jag har klickat minst med, ja, alltså, där är det faktiskt som du säger. Viktor, alltså det är fan inte lätt att svara på den frågan alltså. Nej. Men om man nu måste välja någon. Måste välja någon. Så, fan. Ja. Då är det Viktor. Right back at you bro, alltså. You got it bitch. Så det får bli Viktor då alltså. Han kniver mot hjärtat direkt alltså. Ja. Jag känner att det blir lite kaos här. Nej, alltså no hard feelings. Ja. Det är som jag sa, det är... Jag vet ju att du har hängt med de andra än vad du har gjort. Ja, men det är ju så. Jag har ju spelat mer till med, alltså så, vet. Ja. Men jag gillar ju dig som person. Ja, ja. Och time will tell, liksom. Exakt. Eller time vi will tell. Vi kan bygga upp det. Ja, det kommer bygga upp. Du behöver inte oroa dig, älskling. Det går fort fram. Lampor, älskling. Jag är pang på rödbeten. Passar dig ikväll. Vet du vilka som sover i natt? Det är du för dig, Alice, att man inte kan stå med killar. I'm watching you. Det var HG igår, alltså. Det kan bli det idag igen. Vem har klickat med bäst av killarna? Alltså, det är också. Jag har klickat jättebra med... alltså, faktiskt med allihopa också. Men... ja, jag älskar att ha mina gym buddies, Tobbe och Marcus liksom. Så att, sen så är det som så, alltså, det är den situationen nu. Alltså, lägger Marcus på solo, men klickar skit. Ja, alltså, det är en jävligt spännande relation där. Då snackar vi spelmässigt, alltså, men alltså, pratar vi liksom, ja, vänskap och sånt, så är det ju en helt annan grej, alltså. Då, ja. Då är han. Spelmässigt ja. Inte Marcus. Då klickar vi så bra som fan, alltså vi har skitkul. Så det är så det ligger till. Right. Så du gymmar inte med mig bara för att du har dåligt, alltså... Nej, jag låter dig lyfta mer, alltså. Du gör det för att du har dåligt samvete för att du satt mig på sol och bara, jag måste gymma lite. Så slipper jag stå där själv och gnugga. Exakt, nej, skojar bara. Ja. Jag skojar bara. Men också bara för att reda upp den här situationen med att Marcus ligger lite illa till. Alltså, är du 100 på att du kommer ställa dig vid Lisa? Alltså, sorry, men ja, alltså så som det ser ut nu så ja, som det ser ut nu så är jag rätt så 100, faktiskt. Det känns inte som att det hinner ändra så mycket till imorgon. Nej, alltså. Nej, precis. Men alltså, vad jag, så som jag kör nu så är jag rätt så 100 på Lisa just nu, ja. Tackar. Jane.
Vem av tjejerna vill du helst skicka ut? Oj. Det är fel fråga alltså. Den är fel hård. Fan. Alltså jag vill ju inte skicka ut någon egentligen för att jag känner att jag klickar väldigt bra med alla tjejer här, men... ja... Måste jag svara på? Du har ett feeling. Om jag måste välja? Ja. Du har ett feeling. Jag hade varit Lisa. Varför det? Alltså du känns som ett, ja, ett stort hot för mig. På vilket sätt? Jag älskar dina frågor. Jag inte det med mig. Eller va? På vilket sätt? På anser vilket du henne sätt? Som ett hot för dig? Ja, det känns som att du sprider lite rykten om mig här. Eller snackar skit om mig ibland. Och då vill jag köra ut dig, eller? Vad är det för rykten? Förutom den här med Malmö, alltså att ni kände varandra. Nej, men jag bör... Ja, men... Inget vi... Alltså... Det kan jag ta med Lisa själv sen. Okay. Nej, men säg det nu bara. Jag vill veta. Nej. Ja, men jag tänker inte säga. Ta det här och nu. Mitt det var ju från... Ja, men jag valde Lisa nu. Jag måste ju välja någon, tyvärr. Alltså, det är inte, jag tycker ju om dig som person. Ja, men gud, det vet jag. Alla vi tjejer det här. Jag kom ju in med de två liksom. Och jag känner att jag har klickat lite bättre med mig. Matilda, Victoria än dig. Så. Men du känner typ att jag har typ en backup för dig. Därför känner du mig som ett hot kanske, eller? Va? Du har ju ingen backup förutom David. Så Marcus är din backup? Nej, lyssna. Alltså, ja, men jag känner om Jane inte har någon backup, varför skrattar du? Om Jane inte har någon backup än David, då känner jag... Nej, jag hänger inte med. Men för att prata klart, eller? David är din backup. Alltså, för jag pratar klart. Okej, fortsätt. Du har ju David nu. Mm. Och det här är ju liksom mina grabbar. Men alltså, vad är problemet? Ja, jag menar, du menar att alltså, om du åker ut så exakt, vad skulle du stå med det? Ja, då kan hon ställa sig bakom Marcus. Ja, därför tror jag alla dem. Liksom. Ja. Ja. Shit, alltså, förmodligen liksom... kommer inte jag vara kvar när det sker. Men ja, exakt så som du menar. Mm. Förstår, det var så du... Okej, ja. Det var ju enkelt. Mm. Ja, nästa. Jag bara säga en grej. När någon svarar på en fråga, kan den låta prata klart? Ja, för jag tycker det är fett respektlöst annars när man pratar med på den. Yes. Lisa, varför går du runt till alla killar och försöker hitta en annan partner? Litar dig på Marcus? Det där är så intressant. Jag har gått till... Jag tror det ska stå Josh på dig. Ja, ska jag. Eller? Jaha. Men det var frågan. Varför jag går runt till alla killar och försöker hitta partner? Varför går du runt till alla killar och försöker hitta en annan partner? Alltså menar de väl en backup partner, antar jag? Mm. Och sen står det, litar du ej på Marcus? Jag litar på Marcus, gör jag. Men jag har inte gått runt till alla killar och sagt det. Det är ju han som har kommit in, så Joshua alltså. Han är Joshua. Så det är, jag gör inte det. Det är bara Joshua. Jag har liksom... Alltså jag har inte sagt det här, alltså, nej, det där, jag har inte, jag är lite på Marcus och jag går inte runt och säger till alla killar att åka lite på mig och sådär. Okay. Eller om det var så frågan, litar du på mig, sak samma. Jag tror det var någon kille, som vill invända. Ja. Nej, då så. Nej. Toby och Victoria, varför ljuger ni när alla vet att ni har haft sex? Oj. Hård på. Ljuga och ljuga. Definitionsfråga där. Såhär, ja. Berätta då. Har ni haft sex eller inte? Ja, vi kanske har haft lite mysigt. Men jag har inte. Det kanske varit lite extra roligt igår, ja. Men ni hade ju sex igår, så när de frågade dig så ljög ju inte du för dem. Det var ju alltså, i natt det hände att ni låg. Vadå? Ja. Ja, exakt. Så när ni har frågat så har inte han. Var det premiärnatten? Men vi frågade väl. Nej, ikväll kärleksveckans premiär. Det har varit premiärnatt. Ni måste erkänna ändå att ni knullade i duschen. Nej! Vad är det jag hör? När vi, det var ju självklart skitvarmt så att jag tog en dusch. Och då helt plötsligt från ingenstans. Alltså helt, fortfarande lite så full och helt så här, liksom knullat precis. Alltså helt bort i tankarna. Så bara hör jag en jävla röst, så ser jag Mattias springa och skrika och bara
Men han ville ju vara med. Du hörde aldrig att de stannade i duschen. Jo, men det gjorde ju det när jag kom. Ja, nej, alltså. Mattias kom in i rummet och spelade och säger bara, men de bara stod i duschen. De började gå och puckla på varandra. Så jag får ju vision om att du liksom... Alltså, ja. Nej, men jag ska inte gå. Det stämmer inte, va? Ja, det är den stämmer. I duschen var det bara dusch. Största kvinnan. Mattias, är du så en? Du är en liten sån här apa som bara... dyker upp ibland. Han var på sin vakt. När du är i mörkret och du ser hans skepnad och så hör du bara jävla stönljud. Jag bara, vad fan sker? Ja, det är kul med nattäventyr. Vi får inte bara leta efter insekter i taket här nu. Efter han kanske är i taket. Men varför jag kände lite på frukost då? När vi pratade om det. Sorry. Varför jag kände lite redan på frukost när vi pratade om det? Jag vet inte, bakis, orkar inte tänka, orkar inte prata. Man pallar inte ut när det blir så här, bara... Man var jävligt trött i morse alltså. Ja, det kan jag tänka mig. Det här var inte väntat, det var helt oväntat att det skulle komma upp här liksom. Ja, eller? Var det nice då? Gör det nice. Kan inte berätta lite? Nej! Nu tar vi nästa. Ja, det gör jag det. Okej. Joshua, är du sugen på Alice? Oj. Okay. Vad vet inte vi om? Det kände den kändes så. Det var ju sanning och konka i år så. Nej, men det var... Okej, okay, men alltså kolla, grejen är att jag valde ju Alice. På grund av att jag tyckte att hon såg faktiskt bra bäst ut. Ja, jag var inte där då. Om jag nu fick välja, alltså, på av dejterna då. Ja. Så, ja, av dejterna? Dejterna, du var inte... Hon var inte ens med. Det här var på dejterna. Alltså, fan, det här var på dejterna. Nej! Så du byter också namn varje... Ingen kille. Så vi får ha sådana namnbrickor som har varit inne. Men jag känner bara lite för vem som är vem ens. Nej, eller är det... Ja, jag tror okej, okay, ja. Men ta och fråga, för jag fattar okay. inte nu. Jag frågar, går på samma ta och frågan igen. Yes. Och då sa han Alice. Joshua, är du sugen på Alice? Är sugen? Alice. Ja, där har vi Alice alltså. Ja, det är Alice där, ja. Jag skulle inte påstå att jag är sugen på Alice. Men jag tycker hon ser bra ut. Bäst hon ser jättebra ut, va? Bäst för dig, för hon är min. Vänta. Bäst ut. Ni syftar alltså på det jag gjorde igår då? Ja, men precis. Alltså, nej, jag, nej, alltså, ja. Alice är topp två i huset, tycker jag. Vem är topp ett då? Det är, jag får lägga Lisa där faktiskt. Ja. På första plats. Vem är topp tre? Yeah, you are, yes. Okay. Då tar vi topp ett, två, tre, fyra, fem. Nej. Mattias. Jajamän. Vem? Vem vill du ha sex med på hotellet? Ja, alltså det är... Alltså jag är öppen för alla. Nej, men alla ser väl bra ut. Sviten ikväll, vem väljer du? Du har en chans, pistol mot huvudet. Nej, men vem väljer du? Nej, men jag skulle ta Nicole i så fall. Det skulle bli dålig stämning. Ja, hade det. Och kanske jag dyker upp på sviten och spionerar. Var det därför spionerar mot huvudet? Du skulle inte få gå. Det är bara komma, det är välkommen. Men Nicole skulle... Skulle det kunna hända någonting där? Skulle det kunna hända något? Ja. Jag är inte öppet för någonting inne på det just nu, så att jag är inte sugen på. Vad sa du? Ja. Vad sa du? Ja eller nej? Va? Nej, det är inte som det är nu. Så, nej. Nej. Okej. Okay. No. Nej. Så det var då, vad ligga, men hon vill inte ligga. Ja. Kanske, efter några shottar, vem vet? Säger aldrig. Allt kan hända. Never say never. Allt kan hända på Pearl. Okej, nästa då. Ja. Mattias, 50 nej och ett ja, det är fortfarande ett ja, glöm aldrig. Lisa, vem är ditt största hot i huset av tjejerna? Och så får du faktiskt motivera ditt svar. Faktiskt motivera mitt svar. Ja. Nej, men då blir det nog också dig. För att du ser mig som ett hot. Nej, men dig, jag ser. Vad sa du? Vem säger du? Jane. Ja, okay. Jane, förlåt. Ja, då blir det dig också. Eftersom att du ser mig som ett hot. För jag du säger det bara för att jag sa... Ja, för att om du ser mig som ett hot så vill du göra ditt hot till. Ja, nej, men det, om du hade sett, alltså, ja, om du ser mig som ett hot så tror jag. Men vad är, alltså, vad är det roligaste? Nej, alltså, nej, men okej, lyssna så. Jo, men jag fattar nu. Alltså, jag vet inte hur jag ska motivera, men jag hade inget hot här inne så det har jag inte tänkt på. Vem såg du som största hotet innan du gick till frågan? Det har inte jag faktiskt tänkt på.
Ja, men alltså, om du måste ta någon då. Om du hade velat få, om du hade en immunitet, vi säger så, och du ska... Alltså jag vill skicka ut nej, någon. Nej, men ta bara vem men... som du såg som starkast liksom, innan Jane fick frågan. Gud, jag vet inte. Alltså jag har verkligen inte tänkt på det. Men för det blir Jane som sagt. Jag vet inte, jag har inte så bra förklaring faktiskt. Kommit så långt. Nej, jag har inte alls tänkt på det. Jag har inte alls tänkt på det för mig faktiskt. Men me like you. Ja, ja, det är ömsesidigt. Så det är bara spelmässigt ni... Fuck you. Du måste ju välja någon liksom. Ja. Det är alltså, det är väl. Nu är jag väl bara klara så att liksom, det är spelmässigt bara ni känns som hot utan så att ni liksom ger varandra personer så. Ja. Här tar vi inte någonting för sig. Nej, vi ska ju klicka skit på med varandra. Det skulle, jag skulle bli ledsen om någon mått liksom ut så. Victoria, yes. Har du känslor för Toby Bobby? Alltså, det har ju gått väldigt lång, eller kort tid. Lång tid har varit ett tag nu. Men det har ju gått väldigt kort tid här ännu. Men jag säger inte att jag har känslor, men det kan utvecklas till känslor. Du ser något i han liksom, ja, som gör dig intresserad. Ja, precis. Så att allt kan hända. Gud, jag bara, är du intresserad av honom på en är du intresserad av honom på en liksom känslomässig nivå? Alltså hur ska man säga? Det kan utvecklas till ett förhållande i framtiden liksom. Kanske. Eller bara är det bara utseende? Alltså nej, utseende. För de där ögonen, de dömer. Alltså. Nej, jag har också gjort det. Fan vad du raggar på alla killar. Jag älskar hans personlighet sjukt jävla mycket. Jag älskar att han bjuder på sig själv. Och... Så du sätter en ful? Nej, han är skitful. Din personlighet är en fyra. Nej, men jag tycker han har allt. Alltså personlighet, utseende. Alltså... Han är helt startkittet. Han har hela kittet. Kolla. Yes, ego boost. Upp, upp. Paketet också. Ja, absolut. Jag tycker det är det vi kallar för kittet. Också det jag gillar mest med Victoria är att hon vågar vara sig själv. Och hon vågar vara lite konstig och rolig. Och så här, jag tycker det är så jävla nice. You call her weird. Nej, jag är fett konstig. Alltså. Ni känner att ni klickar, jag tycker det är positivt. Ni känner inte varandra sen innan, va? Nej. Känner att ni klickade liksom, var det så här love at, eller typ, yeah, love at first sight, typ sådär. Alltså vi klickade snabbt när vi väl liksom började prata, men alltså Victoria var ju typ den sista som jag pratade med faktiskt. Mm. Är det så? Ja. Ja, han gick till mig och sa att hon är den sista människan som hon har pratat med här i huset. Det var för att jag tyckte att alltså, jag blev så nervös att kolla på honom. Ja, hon gick till mig alltså. Vem blir det inte? Varje gång jag är kolen och snackar så blir jag nervös. Ja, okej, Marcus. Ja. Vem tycker du är hotellets starkaste par? Det var bra fråga. Mm. Det är två par jag tycker är starkast. Det är Toby och Victoria och Victor och Alice. Jag kan hålla med. Men det är ni som har lite så kemi, alltså lite kärlekskemi typ. Mm. Nej, men det är de, alltså jädrigt svårt att särskilja just nu faktiskt vem jag kan riktigt inte svara på det. Men någon av er, kanske, tidigt, liksom. Kanske 51-49 i någons favör. Mm. Det behöver inte vara dåligt. Nej, gud nej. Nej, fan. Nej. Men det är någon av er två. Ja. Fast, alltså, nej, jag skulle vilja säga lite mer dem då, för Victor håller på att ragga på killar. Du och Lisa ett sagt bara. Vad sa du? Du tycker inte att du och Lisa ett sagt bara? Nästa fråga. Victor, tror du att du och Alice känner samma sak för varandra? Åh! Oh. Spännande fråga. Spännande. Ja. Spännande. Jag tror jag och Alice är på samma nivå. Aha. Vilken nivå är det? Vad känner du för Alice? Jag känner med Alice blir nyfiken. Jag vet inte nyfiken. Okej, vet du vad? I will spell it out. Okej? Okay? Mm. Yes. Nej, men alltså... Alice är den som jag klickat bäst med. Mm. Mm. Både på en nivå där man kan spela med henne, men även på en nivå där jag kan faktiskt prata med henne om djupa saker, om allting liksom. Mm. Sen så är jag ju attraherad utav Alice också. Alltså kolla bara på ögonen och det leendet, hur kan man inte leende Det skäms jag. Alltså, skäms inte. Nej, men alltså. Så, ja, alltså jag hoppas att Alice känner detsamma liksom, att du är på den nivån. Så är det kärlek på gång. Ha? Är det kärlek på gång? Finns det känslor? Vad som helst kan hända i Paradise Hotel. Men finns det känslor? Ja. Finns det känslor? Alltså det är som för er, det kan bygga upp till känslor liksom. Men det är så väldigt nytt. Så, men då också, alltså, skulle ni bli svartsjuka på andra fall om den andra gjorde någonting med någon annan på ett annat sätt? Inte så alltså, jag och Alice vet vart vi har varandra. Ja.
Så att du skulle inte säga. Så om du är på väg till frukosten på morgonen och ser Alice springa ut från Allegri. Vad som helst. Och får reda på att från Joshua ser man. Så länge Alice kommer att lägga sig vid sidan utan mig varje kväll så är det. Känner jag att hon du fortfarande vill vara med mig. Nej, men det är klart det. Fast vad är det om hon springer ut från ett annat rum och inte leder vid sidan av dig? Nej, vad gulligt! Jag kan ha fan! Men det är bra svar. Ja, faktiskt. Joshua! Skräll! Tror du att Lisa är en lojal partner? Den frågan har jag i alla fall. Alltså, jag vill hoppas på att hon är lojal. Alltså, ja, ja, det utkom inte av att det där med att med Marcus och allt det där ju. Men jag vill bara hoppas. Jag har inte känt henne länge. Det är mycket som ska byggas upp. Så att jag menar, jag kan inte säga att jag kan lita till henne till 100%. Det kan jag inte påstå. Men det kan det nog bero på grund av det som hon eventuellt har sagt om Marcus liksom. Alltså att det har varit det svajiga där, känner du då att du inte kan lita på en till 100%? Är du rädd att det ska hända samma sak? Ja, men precis. Jag menar, alltså, nja. Nej, alltså, som sagt, alltså, jag tror inte... Ja, vad sa du? När du inte är immun om 2 veckor. Ja, men precis. Alltså, grejen är att... Som sagt, jag måste säga, jag vill bara hoppas att då har vi hunnit bygga upp någonting som är starkare än det kortvariga relationen som Marcus och Lisa har haft. Så att... Nej, jag vill kunna säga att vi kan i alla fall lita på varandra så pass mycket då om 2 veckor eller en vecka när jag inte är i min. Marcus! Vem vill du lägga mig på hotellet? Ja. Vem vill han inte ligga? Nej, ska jag. Alltså jag tycker ju alla tjejer ser bra ut liksom, men de som faller mig mest i smaken är ju, alltså... är ju Lisa och Jane. Motivera. Dela topp 1 där eller? Vad sa du? Är det en som är mer än den andra eller? Alltså där känner jag att personligheten får avgöra mer. Okej. Okay. Ja, det är så. Mm. Okay. Yes. Ja. Lisa, varför har du gått runt och sagt att Jane och Joshua känner varandra utanför huset? Jag fick höra det från olika människor. Det var dumt om jag tänkte gå till Jane och säga det. Så det beror med ursäkt om det som sagt, men jag vet inte varför jag gick runt och sa det, jag ville väl... För du förstår ju att det blir lite konstigt när det går till min partner och säger det liksom. Ja, men det beror med ursäkt om. Nicole, vem på hotellet är du mest sugen på i sängen? I sängen? I sängen, Nicole! När jag kom in här så tyckte jag att Viktor såg bäst ut. But he is not available. Sorry. I made that clear. Oh no. Sen tycker jag att Toby är väldigt fin också. Jag vill inte ens titta på den. Så okay, Toby. Men inte så att jag går runt och tänker. Alltså ni är ju liksom era par och det är inte så att jag går... Alltså, ja. Så vem vill du ligga med? Toby. Nej, men om Alice inte hade varit i huset och Victoria, vi leker med tanken att de inte finns, vem hade du valt? Jag har inget tagit upp. Eller så är det personlighetmässigt är det nog Toby med då. Mm. Jaha, så är det med personlighet är shit eller? Nej! Och jag dör! Jane, vilka 2 personer i huset hade du valt till trekant? Vilka hade du lagt till trekant med? Det här är en rolig fråga. Ja, det var bra. Wow. fan. Jag hade valt David, Nicole och... Nej, vänta. Då blir det. Nej, vänta, förlåt. Då blir det. Oj! Oj! David och Alice blir det. Thank you, baby. Vänta, förlåt. Förlåt, jag kan vänta, förlåt. Åh, jävlar. Nej. Jag väljer om dig istället. Man får is några mexikaner. Ja, då vet vi ju vad som händer i natt då. Ja, precis.
Viktor. Viktor, Viktor, vad för din vann? Jag är så jävla orolig. Jag är inte orolig. Jag vet vart jag har Alice. Eller hur? Oh, följdfråga. Vad hade du, hur hade du reagerat ifall Alice hade haft en trekant med Jane och David? Jag skulle förmodligen kollat på. Jag och Mattias. Det har varit sjukt. Alltså vad ska jag säga? Vadå? Så här är det. Vi är inte tillsammans. Okej. Okay. Tror du det? Det trodde jag. Hallå. Det trodde du inte alls. Okay. Nej men vi är inte tillsammans. Vi är partners. Som jag sagt. Så länge hon kommer lägga sig bredvid mig. Varje kväll. Så förutom, det... den kvällen. Ha? Förutom den kvällen. Varje kväll. Vadå? Man kan ha sex. Ska David pumpa i 8 timmar? Så hon ska komma tillbaka? Ja. Ifall hon sover. Jag är klar nu. Alltså hon fortfarande vill stå med dig. Men hon spenderar en natt med någon annan. Såklart det påverkar en. Om, ifall hon skulle stå med någon annan. Men samtidigt får man intala sig själv att, vet du vad? Vi är inte, alltså vi är partners. Vi är inte ett förhållande. Nej, men precis. Jag vill inte spela med någon annan än dig heller. Marcus, vad tycker du om att Lisa har frågat andra killar om de kan vara hennes backup? Det är klart att jag känner mig osäker och det inte alls känns kul, för jag känner att jag vill att stå med Lisa och jag känner att vi har haft ömsesidig tillit, men det känns ju inget vidare överhuvudtaget och jag hänger löst. Jag står ju på en hal lina med glidmedel under fötterna. Det är bra jämförelse faktiskt. Jag köper. Så känner jag. Ja. Joshua, var ditt val av att välja Lisa taktiskt? Alltså, både ja och nej. Ja, för att jag ville tänka på mig själv och att det var, jag visste ju då i förväg att hon var partner med dig då ju. Och du är ju en stark spelare. Så du ser som ett hot liksom? Ja, alltså du är ju ett hot, alltså det är ingenting som jag ska dölja. Så att jag känner att då får jag liksom så visa framfötterna på det sättet. Och så var med Lisa. Men sen så i slutändan så, när man, så valde jag också henne för att vi, jag tyckte hon såg bäst ut och att jag kände att vi klickade bra. Så att det var liksom så det sista droppen som gjorde så att det var hon som jag valde. Mm. Fullt förståeligt, du måste välja en tjej liksom. Ja men precis. Det är svårt. Jag hade liksom splittrat någon av er i vilket fall som helst. Men, precis. Det blir Marcus. Känns det inte riskabelt att gå in och spela sådär hårt på första makten man får? Det känns självklart riskabelt, men jag menar, som en BH-legendar sa, ingen minns en fegis. Men alla kommer ihåg en idiot. You got burned, baby! Mattias. Är du verkligen bara här för att ha kul? Ja, alltså. Nej, men jag skulle ändå påstå att jag är. Alltså, jag typ bara softar runt mig. Super, ha kul. Och sen så alltså, ibland måste man... lap dance. Ja, men typ så. Sen måste man ändå göra lite val så här för att... Alltså, man måste ha en partner liksom. Annars kommer man inte så jävla långt. Så alltså, det är klart. Det är väl minimalt effort på taktiken liksom, men det är klart, lite taktik är det, för annars liksom skulle jag åka hem och hem sist. Chill mode on top alltså. Men annars så softar jag mest runt och typ festar och kul. Ja, men det är sant. Ta fram punkkulan liksom. Jag tror vi alla märker det. Lisa, vem vill du få ut av tjejerna och varför? Ja, men då är det ju Jane som sagt, för att det där jag svarade tidigare, du ser mig som ett hot, jag kommer se dig som ett hot. Men jag vill inte få ut dig, men om jag måste så är det ju det. Ja. Mm. Men okay. Det är inte. Viktor, vem vill du spela med om du inte får stå med Alice? Bra fråga. Om jag inte kunde välja Alice. Då tror jag faktiskt skulle varit valt Nicole. Motivering. Jag tycker jag och hon har klickat med varandra. Vi vet än så vart vi har varandra också där med. Tror så du... det har varit taktiksnack där också. Alltså.
Det har varit taktiksnack mellan er då? Definitivt inte. Vi har snackat mer än vad typ du och jag har till exempel. Ja, det har vi. Garanterat. Definitivt ingen taktiksnack. Alltså den enda som jag någonsin skulle snacka taktik med just nu, det är Alice. Mm. Jag litar på Alice till 100%. Detsamma. Men hur definierar du liksom att ni vet vart ni har varandra då? Alltså vi klickar som personer. Alltså vi har samma... Vi är från Göteborg, what else? Precis. Vi är inte från vischan liksom. Oj. Men om vi säger så här då, om Alice... Nu menar inte jag att du ska åka. Men om Alice hade åkt och... Karol, vill säga. Nicole. Skulle stod med Mattias. Vad hade du kunnat köra ut? Tror du att Nicole hade kunnat köra med dig och tror du att... Alltså i det fallet så handlar det om att jag vill stanna kvar så länge som möjligt. Jag älskar Mattias. Han är en ashärlig person och en jättefin personlighet och allt. Men om det är till att jag måste stanna kvar så ja, då skulle jag... Det handlar i slutet av dagen att jag vill stanna kvar så länge jag kan. Det kan jag fylla in att alltså, det är inte att om man inte har möjlighet att stå sin partner, man måste ju stå någon annanstans. Man är ju inte ful då för att man kanske möjligtvis eventuellt skickar ut en annan. Man har ju inget annat val. Alltså det är klart man ska tänka på sig själv. Nej. Då är ju ful mot vem. Ni är ju nära så ni tar inte det personligt. Nej, alla är här för att klicka med alla. Men man är här för sin egna skull mest. Så är det. Ja. Man vill ju stanna. Sen vill man också. Kimmy. Toby, vem hade du valt? Vem hade du velat ha som partner förutom Victoria? Om jag inte kunde stå med Victoria så hade jag valt Nicole. Varför det? För jag tycker Nicole har varit så här härlig som dag ett, så här glädjespridare, jävligt rolig och jag tyckte jag klickade med dig så bra från början. Det är inte för att hon tände på det sexuellt. Vilket? Jag hör inget. Och så bara det här är inte så att jag hade inte kunnat så där så hade jag stått med Nicole och skickat hem Mattias. Det är bara så att vem jag då hade satt på. Ja. Absolut. Så att alla bara satt på det. Jag köper det. Yes. Lisa, varför tyckte du att Joshua skulle bilda ett par med Jane istället för dig? För det här gav jag en bra förklaring för. Det är det neutralaste för gruppen och... jag visste inte om han skulle få immunitet eller inte. Och då trodde jag att... alltså jag vet inte, det är klart att man själv inte liksom vill bli vald när man har... Alltså, låt henne förklara. Ja, så säger jag, så fel. Jag står ju säkert med Mattias, så det är klart att jag... Marcus, förlåt! Jag är ju väldigt bra vän med Victoria, så det är klart att jag inte säger Victoria på en dejt. Så det är klart att jag väljer att han ska bilda par med Jane så att jag kan stå säkert med min partner. Bra svar. Och Victoria med sin minne. Ja, exakt. Så det var ju inte... Neutralt för gruppen. Ja, exakt. Det var ju neutralt för gruppen. Jag skickade ut min bästa vän liksom. Nej, men vänta. Vad är neutralast för dig? Vem blir det inte? För neutralast, ja exakt. Så man förstår liksom. Det är inte så här, ni fattar. Joshua, vem av tjejerna faller mest i smaken? Vem av tjejerna faller mig mest i smaken? Ja. Alltså, jag har ju redan sagt då att min topp två är ju då Lisa och Alice. Sen så har vi, alltså alla ser jättebra ut. Alltså alla faller mig jättebra i smaken faktiskt. Ska ni? Men det, så du säger att Lisa i topp ett och Alice i topp två menar du? Ja, det ska jag. Alltså om jag nu ska välja så utseendemässigt, alltså så absolut. Vad är det för attribut som du går efter? Alltså utseendemässigt. Ja men okej, vad är det? Vad är det som, de är inte så jättelika. Nej det är vi faktiskt inte. Liksom, så det de behöver inte vara lika för att man ska... Men vad är det du, nej, men vad är det du som har ja, alltså, Elisa, är bra, på Lisa är det faktiskt hennes... Jag tycker att hon har jättefina ögon till exempel. Hungrar bra, gör hon. Tycker jag om. Så plus att hon är supertrevlig. Sen Alice har jag faktiskt inte pratat med så mycket. Men där går jag faktiskt bara utseendemässigt. Men ögonen skulle jag säga också. Love your tattoos. Det är snygga. Så att i så fall. Rumpan är rätt god också. Ja, absolut. Ja. Det kan jag ge dig. Sen var Viktors mördarblick där bara. Viktor kollar på ögonbrynen bara. Är de iranska ögonbrynen? Fan. Nej. Så ja. Varsågod. Tack ja. Lisa. Ja, men ja. Så vem är din backup partner egentligen då?
Ja, det får vara Marcus. Marcus, hade du tagit Lisa som partner ifall hon kom till dig i ett krisläge? Alltså, jag är rätt trött på det här, alltså, jag vet inte hur jag svarar ens. Men nej, självklart, jag får ju ha någon partner. Okej, okay, ja, en fråga då. Om du skulle vara mellan Lisa och någon annan då, mm, vem skulle du ha valt? Alltså om jag vet att Lisa väljer mig före någon annan, då är det Lisa. Men mm, om jag vet att jag är hennes andrahandsval, då Nicole. Mm. Men liksom, jag vill ju inte, jag vill ju, Mattias är ju typ den sista personen jag vill ha ut härifrån. Mm. Mm. Alltså handen Tobbe på hjärtat. Han, vad sa du? Skoja. Alltså, Mattias är ju typ den sista personen jag vill ha ut härifrån. Men om så här, rent tillitsmässigt så är jag, diggar Nicole sjukt mycket. Alltså. Jag klickar jättebra med henne. Hon är lätt en tjej jag hade kunnat så här, hänga med på utsidan. Alltså, som asbra vänner. Ja, men det menar jag verkligen. Joshua, vad sa Lisa på dejten som fick dig att välja henne? Mm. Alltså för det första kan jag säga att Lisa kom in med jättemycket energi. Fint stort leende. Och hon var liksom pratsam, hon välkomnade. Det är en fråga bara. Absolut. Gick alla in med mycket energi och glädje? Absolut. Men om vi ska säga så att du kom in med extra mycket energi och glädje. Så var det det. Och sen så, som sagt, alltså hon sa egentligen inte till mig att välja henne ju. Så att det var ju liksom mitt val. Men det som fick mig att välja henne var ju, som sagt, alltså att... Ja, det som fick mig välja henne var ju i så fall alltså att hon var just partner med Mackan, som är då en stark spelare som jag... Och du visste ju inte att du skulle klicka så bra med honom sen. Alltså... Nej, precis. Alltså, det kunde man inte veta precis. Lätt att vara efterklok. Mm. Men, så att, men ja, och sen så var det utseendet då också som gjorde så att jag valde just henne. Som var då mm, det lilla extra. Lisa? Ja, Lisa. Ja. Hur övertalade du Victoria om att du skulle få bandet och inte hon? Ja, Victoria övertalade inte varandra. Det var liksom varken eller som jag och Victoria skulle ha med varandra. Hon är säker på sin partner, jag är säker på min partner. Så vi tyckte att det inte spelade någon så stor roll. Hon kunde lika gärna fått bandet om hon sådär ville ha det. Så det var inte alls taktik för 5 öre faktiskt. Vad känner du med det här svaret? Ja, det är ju typ... Du vet inte jag. Ja, men alltså det skärde ganska mycket i mitt hjärta faktiskt att se att Tobbe hade ett rött armband på sin hand och inte jag. Mm. Jag sa det, jag kände det på min magkänsla så att egentligen skulle jag ha bandet istället, istället för Lisa. Och jag blev så irriterad när vi just står där och tänkte bara fan, min magkänsla var rätt. Mm. Varför skulle inte... Ja, men jag ångrade det sen ute på poolen där när vi redan hade bestämt också. Ja. Nu förstår jag. Ni såg ju hur orolig jag var. Mm. Alltså, jag hade ju min magkänsla. Nu kunde det ju varit värre. Vi vet ju inte, det kan ju hända någonting, men vi har ju inte fått svar på det. Nej. Liksom. Nej. Vi killade inte när vi resonerade. Det var ju så här, okej, uppenbaraste, det är jag och Viktor. Absolut uppenbaraste. Helt självklart. Och det måste tjejerna sig också. Och sen tänker vi, ja, Mattias och Nicole, nya partners, och där såg ni också. Så att jag tror vi alla kan ha varit riktigt chockade hur ni resonerade. Ja, det var ju det som min magkänsla sa också, eller tänkte också, liksom, att det är ju självklart det här, men ja. Jag vet inte riktigt hur våra tankegångar. Nej, jag vet inte. Nej, alltså, det var väldigt impulsivt som fan. Typ. Alltså, det blir så här, vi blev ju fett chockade när vi kom in i rummet. Ja, vi trodde det skulle vara 5. Du hade ju ett band först faktiskt, men sen så... Sen gav det bort det. Ja, men, gumman, det var inte jag som övertalade. Nej, jag hade inte på det alltså. Men jag övertalade inte dig att välja bort den. Nej, det gjorde du inte, men jag tycker ändå att nu är efterhand att liksom fans har kämpat lite mer för det bandet kanske, just i det läget. Vi visste ju inte liksom, det är jobbigt så där på det sättet. Tobbe, hur känner du med det här, med det hela där? Alltså, när du såg att hon inte hade bandet? Jag tänkte väl i mitt huvud, stolpskott. Jag såg redan i början, så direkt, jag såg att Victoria vågade inte ens kolla på mig i ögonen, så att... Och alltså jag fattade ju direkt att om Victoria inte hade band så var inte det hennes val heller. Jag tror aldrig Victoria någonsin skulle vilja liksom stå med någon med mig. Nej, men så jag tänkte bara att det här var det dummaste gruppbeslutet jag varit med om i mitt liv. Okay. Och jag fattade verkligen inte hur det där gick till. Nej. Jag har inte fått så bra förklarat heller. Tänka bättre nästa gång liksom. Det var spännande valet. Nej, jag var fett irriterad efteråt alltså. Men det förstår jag.
eller på dig själv eller vadå? Ja men alltså jag var på mig själv för att jag inte kämpade mer för det, för att alltså jag det kändes i hjärtat alltså. Finns det någon anledning varför du inte kämpade mer för det? Alltså. Nej alltså plus att sen så sa de det är att vi hade inte mycket tid på oss heller att ju välja. Alltså, vi är fem tjejer med starka åsikter. Ja, ja alltså, vi var så, nej. Först ville Jane ha som hon inte har. Det är ju sjukt att vi ens kunde göra. Sen var ju slutet. Ja. Det var ju först att du bara, nej men jag behöver inget band. Jag skiter dit liksom. Vi trodde ju först att det var dåligt liksom. Vi bara, nej de som blir, de blir, alltså såhär. Och sen så när vi hade redan efter halva liksom. Så var det bara så släng ihop det snabbt och sen så ändrade vi oss igen. Så det var så här. Att vi ens kom överens, att vi ens delade ut band, det var helt... Nej, men alltså, vi pratade lite om det också, typ att de, alltså de litade ju så mycket på oss. Så spelade det ingen roll. Visade nej, band, liksom. Fast det spelade ju roll. Ja, fast vi tänkte att det inte spelade roll. Och sen så sa Lisa det att bara, men shit, det kan kännas bra, då måste ju du, Nicole, ha ett band, för då måste ju du bevisa tillbaka. Jag bara, exakt, och då fick vi bara ändra om alla tankar. Tvärtom, men alltså, det jag fick ju liksom, som jag kände, det blev aldrig något förklarat varför just Lisa skulle ha bandet. Känner ni också så? Ja, för det var det jag var helt paff över. Det var ganska oklart. Ja, men visade bara på armbandet på henne liksom. Så här, det var inte liksom någon tanke varför just... armbandet hamnar på hennes handled direkt. Nej men det jag håller det var alla Lisa du ville ha ett band. För oss var det inte liksom, riktigt för mig faktiskt. Var det jag typ inom någon minut så hade vi redan utsett två. Då var det ju alltså, liksom. Jag och Victor gick ju. Ja, ni var så klara och sen kände vi det att Mattias hade inte haft någon stabil partner. Vi ville att han skulle bygga till. Han var ju så klar för när det var Nicole också. Mm. Du måste visa tillit för Mattias. Mm. Nej alltså gjort är gjort liksom. Vi kan ju inte ändra på det nu men vi får tänka bättre nästa gång liksom. Ja, vi får diskutera första gruppbeslutet. Alltså det var... Nej förlåt. Jag skulle inte säga att jag övertalade Victoria. Det var mest att vi blandade ihop som Nicole sa i slutet. Först hade någon band sen bara, nej vi ska inte ha band sen bara tog vi band och det var... Så ni slängde banden? Nej alltså kolla, det var typ i slutet som vi bara, nej men shit. Nicole ska göra band, hon hade ingen band i början. Och då måste hon visa tillit till Mattias. Och sen, jag vet inte, alltså jag övertalade inte Victoria. Att, men det är ju alltså så här, oavsett att övertala det måste finnas en resonering till varför du tänkte att du skulle ha ett band. Jag fick bara ett band typ, och sen bara okej, men då behåller jag det typ. Så det var ingen som ville ha band liksom? Det var inte så att vi gav ditt band på singelfat heller liksom. Nej, men, jag, alltså, nej, men ingen sa någonting emot det heller, skulle jag säga. Så det var ju bara så att jag fick det. Men jag menar, vad var resonemanget? Det var typ, jag vet, alltså jag tycker, jag tänkte faktiskt inte så mycket. Men ni är ganska starka partners. Vi har ju sett att jag och Marcus är ganska oklara på varandra. Du är oklar mot mig. Ja, nej, men. Ja. Fett dåligt beslut där, måste jag säga. Ja. Vi kan bättre nästa gång. Det kan vi göra. Fan alltså. Man lär sig av sina misstag. Vi ska inte gråta över spillet. Nej. Plus att Tobbe vet vart han har mig ändå. Nu, eller alltså, fast det hade inte varit upp till dig heller. Vadå? Det hade inte varit upp till dig. Om jag vet vart jag har dig, så är inte det upp till dig vem som, ifall han hade valt dig. Jag tror lika kunde ha valt dig alltså, och byta mig. Nej, jag menar inte om dig. Nu tänker jag just bandet. Ja, exakt. Vad, nu fattar jag inte. Jag har ingenting. Det är en spontan känner att vi droppar bandet. Det händer liksom. Det. Men det var sista i alla fall. Skicka inte in något till band bara. Vi är klara. Jag gjorde ju ändå klart för dig att jag berättade ju för dig vad jag kände för Tobbe. Ja, ja. Alltså det la du fram direkt liksom. Att, liksom perfekt. Jag hade inte sett hjärtan för att splittra er. Nej, och jag, du sa ju det och jag trodde på att när jag kände det att du... Det var sista la frågan då. Så väntar vi fest, eller? Lugnt, jag är van. Jag är exotisk. Exotisk.